Hej! Välkomna hit till Skissernas museum som just nu är helt stängt. Och här är nästan helt tomt. Men bara nästan. Det är några figurer som är vakna. Bland annat myrhunden och några andra sagodjur. Och de kommer att hjälpa oss att spåra upp spännande konstverk här i museet. Och sen ska ni få se hur man kan göra egen konst. För 100 år sedan målade konstnären Isaac Grünewald en samling fantasifulla djur som dekorationer till en stor fest. Samlingen var flera meter höga. Andra krälade och ringlade. Vissa hade horn och vassa tänder. En enda gång hängdes de upp och visades. Sedan rullades de ihop och glömdes bort. Hej, det är jag som är myrhunden. Häng med och upptäck ett konstverk i museet. Finns det några andra konstverk av Isaac Grünewald på museet, tro? Ja, några är helt unika faktiskt. Den här målningen heter Triangel och är ett förslag till en muralmålning i vigselrummet i Stockholms rådhus. Den målades 1914, för mer än 100 år sedan. Isaac målade mycket uttrycksfullt och på sitt eget sätt. Här med kroppar som ser ut att vara i dansande rörelse, och han brydde sig inte om att allt skulle se ut som i verkligheten. Han kallades för modernist. Isaac var nyskapande i det mesta han gjorde, och här ser vi en modell till en scen för en teater som uppfördes i Köpenhamn 1933. Spännande att se hur han har skapat detta scenrum med livligt fantasifulla färger och former. Vad tror ni han tänkte på för plats? Någonstans i naturen kanske? Nu går vi till museets skapande verkstad! Nu är vi i museets skapande verkstad. Och jag ska visa vad man kan göra själv med hjälp av kartong och bli inspirerad av det vi precis har tittat på, Isaac Grünewalds modell till en teater. Och då kan man använda sig av någon kartong som man kanske har hemma. Till exempel en sån här gammal skolåda som inte används längre. Och i den så kan man ju bygga upp sin egen lilla värld. Och då kan man fundera på, hur ska den här lilla världen se ut? Vilka är det som ska bo där inne? Vad ska det finnas för någonting? Och då kan man använda sig av allt möjligt slags material som man hittar eller som man har hemma. Jag har tagit fram lite blandade saker här på bordet. Till exempel papper i olika färger, guld- och silverpapper, olika slags kartong. Sånt här brukar man ha hemma, aluminiumfolie. Det fungerar också väldigt bra att skapa med. Eller varför inte sådana här rullar som inte längre används. Jag har också tagit fram olika färger och lim. Och den kan ju se ut hur som helst. Men en kartong som ser ut så här kan man ju använda på det här hållet. Och då kan man använda taket här till att fästa saker som ska hänga ner. Till exempel så kan man använda sig av ståltråd eller snören för att hänga ner någonting. Och då har jag klippt ut en liten fisk som kan hänga här. Så blir det som en liten värld som kan påminna om havet. Precis som Isaac Grünewald var inspirerad av naturen till hans scenmodell. Vi kan titta på lite andra exempel på hur man kan göra. Och i den här modellen så har man använt svart papper för att skapa silhuetter av en stad längs med kanterna. Och här har man också använt olika grenar för att göra en liten brasa. Den här har fått en cykel och den är gjord av ståltråd men också av plastskräp som man kan återanvända. Här är ett annat exempel som inte är gjort av kartong, den är gjord av frigolit.
Men här har man också använt allt möjligt slags material som man har kunnat hitta. Och här är till exempel ett löv som är målat. Och här är bokmärken som har blivit figurer till den här lilla bostaden. Och här är hönsnät och paljetter och gammal tapet och färg. Lycka till med era egna konstverk. Vi är väldigt nyfikna på att se bilder på det ni har gjort. Så lägg gärna upp det och använd hashtaggen Skapa med skissornas. Och vill ni se fler såna här filmer så kan ni följa Skissornas museum på YouTube.